Tack, fru talman. Ja, e-hälsa. Kommer den att förstöra precis allt, den här digitaliseringen? Kommer den att rädda precis allt? Nej, tror jag inte. Jag tror inte att allt kan lösas med ettor och nollor. Men jag tror verkligen inte heller att den kommer att förstöra allt. Bara vi inte lämnar människor utanför. Bara vi inte gör som några av bankerna gjorde, där internetkontoren plötsligt hade ersatt de fysiska kontoren. Jag är säker på att en hel del, fru talman, kan bli väldigt mycket bättre. Om vi bara tar vara på möjligheterna med e-hälsa och digitalisering, passar oss för fallgroparna och fattar kloka och genomtänkta beslut. För jag tror att digitaliseringen kan hjälpa oss att forma vården efter oss människor. Så att sjuka människor äntligen slipper vara de som ska klämmas ihop och formas efter vården. Och jag tänker, fru talman, att tre sådana kloka beslut faktiskt fattas här idag. Och det är dagens tillkännagivanden. En nationell plattform där man lätt ska kunna se vilken vård som finns, vad det finns för kvalitet och vad det är för väntetider. Det är det första. Och så en långsiktig patientdatareform där det tydliggörs att det är vi själva som äger våra data. Och vi själva som måste få bestämma vem som ska få se dem. Men ingen annan ska bestämma att hemsjukvården inte ska få se dem. Eller att vissa delar av den regionala sjukvården inte ska få se dem. Och så för det tredje då, ett kvalitetsregister för kognitiva sjukdomar. Jag tror att alla de här tre besluten blir mycket bra. Men en del bifall fattas. Apropå kvalitetsregister så ska vi dessutom komma ihåg att digitalisering kan absolut hjälpa patienter, hjälpa anhöriga, hjälpa anställda. Och vi kan följa upp data på ett helt annat sätt. Vi kan sammanställa data. Vi kan få veta saker som gör människor friskare. Men vi måste ta oss en funderare, det är jag helt övertygad om, på vad är det vi vill mäta och följa upp? Hur mycket tid får det här egentligen ta från avgörande yrkesgrupper i sjukvården? Jag tror att när nu denna digitalisering lite grann stiger oss åt huvudet och vi blir så lyckliga, och med rätta, över allt man kan göra med denna kunskap som vi nu kan samla in, så måste vi samtidigt också fatta ett beslut att Sverige måste ner till det europeiska snittet för hur mycket arbetstid som sjukvårdens anställda faktiskt ska behöva ägna åt administration och uppföljning. Punkt. Åter då till patienterna och digitaliseringen, fru talman. Jag är övertygad om att digitaliseringen kan göra att vården kommer närmare patienterna på många sätt. Jag är också övertygad om att det behövs frizoner för innovation inom vården. Innovationsfrämjande upphandlingar, gärna småskaliga sådana. Tillsammans med Moderaterna ställer vi oss bakom att där det är medicinskt lämpligt ska vården i hela landet vara tillgänglig, både digitalt och fysiskt. Det tror vi ger en väldigt bra avvägning. Men jag vill särskilt lyfta reservation 10.10, fru talman, där vi enats om att digital säkerhet och tekniska hjälpmedel som vi vet är kloka och enkla att använda i äldreomsorg och i sjukvård, appar, robotar och andra stöd, där vi vet att det här vill vi ha, där har vi tillsammans med Kristdemokraterna och Centerpartiet enats om att vi måste ge någon ett tydligt nationellt ansvar för att utvärdera de nya digitala stöden. Vilken teknik är bra nog? Vilken teknik är säker nog? Vilken riskerar att hamna i ryssarnas händer så att vi kan se vilka brister vi har i svensk hälsa som någon kan komma åt? Och vilka riskerar att komma i företags händer så att människors integritet blir blottad och människor i värsta fall far illa? Det kan vara ett nationellt råd, det kan vara en myndighet, fru talman, men vi ser det som viktigt med en sån instans.
Därför att, fru talman, ingen ska lämnas utanför när det gäller e-hälsa och digitalisering. Däremot ska fler inkluderas. Det är viktigt. Fler ska få del av vård med hjälp av de digitala innovationer som vi nu kommer att se och bara sett början på, det är jag övertygad om. Fler ska kunna stärka sin hälsa. Och beslut efter beslut och upptäckt efter upptäckt, så hoppas jag att vi tillsammans ska kunna forma vården efter människan. Tack.